Välkommen till Karis kommen ikoner! Idag ska vi sämta om brasor och krejer! Ja! Vem är det som bestämmer den där brasen egentligen? Jag vet inte! Ja, det är den där veden! Ja, det var bra sagt! Ja! När man sitter här vid elden, vet du vilken vokal man använder när man stavar till korv? Nej! Med ett chorizo. Ja. Vet du vilken ved är det som brinner bäst? Nej, det vet jag inte. Ja, det är de finska pinnarna.